I det här avsnittet ska vi titta på ekvationer och konstanter. Minns att när du har en ekvation som till exempel den här, 2x är lika med 4, så kallar vi ju x för en variabel. Därför att tanken är just att du ska variera x för att se precis vilka x som gör att det här uttalandet blir ett sant uttalande. Tänk dig vidare att du har ett gäng sådana här precis likartade ekvationer. Som till exempel 6x är lika med 5, 3x är lika med 7, 9x är lika med 2 och så vidare. Det som är gemensamt för dem, det är att vi har en siffra gånger x, ett lika med tecken och en siffra på högersidan. Och din uppgift är att förklara precis hur man löser den här typen av ekvationer. Då måste vi börja med att identifiera precis vilka ekvationer vi studerar. Så vi skulle behöva säga någonting som vi sa precis, nämligen att vi tittar på alla ekvationer där vänsterledet består av en siffra gånger x och högerledet består av en siffra. Och lösningen, ja, den består helt enkelt av att dividera båda sidor med den siffran som står framför x. Så att den här ekvationen har lösningen 4 genom 2 som är 2. Den här ekvationen har lösningen x är lika med 5 genom 6. X är lika med 7 genom 3. Och x är lika med 2 genom 9. Om din uppgift nu är att förklara hur man löser den här klassen av ekvationer, så skulle du kanske beskriva det som att lösningen på ekvationen är talet på högersidan dividerat med det talet som står framför x på vänstersidan. Så behöver du kanske lägga till att talet på vänstersidan framför x inte får vara talet 0. Det här blir omständigt, det blir i vissa fall tvetydigt och kan vara svårt att förstå. En bättre strategi är att göra som vi gör i algebran, nämligen att införa bokstäver som får representera de här talen, de här två talen på vänster och höger sida. Och i sådana fall så kan vi mycket enklare uttrycka vilken typ av ekvationer det är vi tittar på. Vi tittar på alla ekvationer som kan skrivas som ax är lika med b, där a inte får vara talet 0. Det är klassen av ekvationer som vi tittar på. I första fallet så är a lika med 2 och b lika med 4. Här är a 6 och b 5. Här är a 3 och b 7. Och här är a 9 och b 2. Och då är det betydligt enklare för oss att beskriva hur man löser en sådan ekvation. Den har helt enkelt lösning. X är lika med b delat med a. Och vi vet att det stämmer, därför att om vi sätter in den lösningen i ekvationen så står det a gånger b delat med a är lika med b. Och i vänsterledet i det här fallet kan vi flytta upp a i täljaren, så det är a gånger b delat med a är lika med b. Och täljaren kan vi skriva som a gånger 1 är lika med b. Och då har vi faktoriserat både täljare och nämnare med en gemensam faktor a, och den är ju inte 0, så den kan vi stryka. Och då står det b genom 1 är lika med b, och b genom 1 är bara b, så då står det b är lika med b. Och det är ett uttalande som alltid är sant, spelar ingen roll vilket tal b representerar. Men det betyder också att när vi tittar på en ekvation som den här, ax är lika med b, så måste vi vara noggranna med att skilja bokstaven x, som är en variabel, från bokstäverna a och b, som är konstanter. Att a och b är konstanter, det betyder helt enkelt att du som ska lösa den här ekvationen har ingen behörighet att mickla med dem. Det är alltså inte meningen att du ska försöka mickla med a och b för att göra ekvationen sann,
utan A och B är bestämda av din uppdragsgivare, om du så vill, den som har bett dig lösa ekvationen. A och B representerar alltså redan ett givet tal. X är variabeln. Det är alltså x som du ska mickla med och försöka variera för att göra vänsterledet lika med högerledet. Och i det här fallet så får alltså lösningen lov att uttryckas i termer av konstanterna. Det är helt okej eftersom de representerar tal, så att när vi väl vet vilka tal de representerar, ja, då petar vi bara in dem i lösningen och då får vi tal även för x. Ett annat exempel för att illustrera skillnaden mellan variabler och konstanter. Om jag har ekvationen 2x är lika med 4 och x är en variabel, så är lösningen x är lika med 2. Om jag däremot har ekvationen 2a är lika med 4 och a är en konstant, så är det ju inte längre frågan om att försöka hitta ett a som uppfyller den här ekvationen. Vi kan alltså inte säga att lösningen är att a är lika med 2. A är en konstant, den representerar en siffra som kan vara 2, men det kan lika gärna vara vilken annan siffra som helst. Det betyder att en ekvation som bara innehåller en konstant alltså helt enkelt bara är ett enkelt uttalande. Och det här uttalandet 2a är lika med 4 kan vi inte göra mer med än att säga att det kan vara sant eller det kan vara falskt. 2a är lika med 4 är sant om a är lika med 2, och är a inte lika med 2 så är det ett falskt uttalande. Nu skulle det kunna vara så att din uppdragsgivare från den här ekvationen ber dig ta reda på för vilka konstanter a som ekvationen är sann. Men då har uppdragsgivaren transformerat problemet till en ekvation. Därför att då är ju a helt plötsligt inte längre en konstant utan en variabel, eftersom du har blivit ombedd att mickla med den för att se vilka a som uppfyller ekvationen. Och då har det blivit en variabel, och då kan vi konstatera att just om a är lika med 2 så är ekvationen sann. Här har vi ytterligare ett exempel. Tänk dig ekvationen x plus y är lika med 1 och du vill lösa den här ekvationen. Har du en ekvation med bara en bokstav så kan du i princip utgå från att det är en variabel. Det brukar man aldrig skriva explicit. Har du däremot en ekvation med flera bokstäver så bör du alltid fråga dig vilken eller vilka av de här bokstäverna är variabler och vilka är konstanter, eftersom det har betydelse för lösningen. Om exempelvis x är vår variabel och y är en konstant, ja, då representerar y bara en siffra. Och vi ska lösa ekvationen för x, och det kan vi göra genom att subtrahera y på båda sidorna. Så vi får lösningen x är lika med 1 minus y. Och precis som tidigare så kan vi bara få en siffra om vi vet vilken konstant y representerar. Representerar y-siffran 1, ja, då kan vi räkna ut att då blir lösningen x är lika med 0. Om däremot y är variabeln och x är konstant, ja, då ska vi lösa den för y. Så då har den på motsvarande sätt lösningen y är lika med 1 minus x. Vi har en tredje möjlighet, nämligen att både x och y är variabler. Och i det fallet så finns det ju ett oändligt antal lösningar. Exempelvis så är en lösning att x är lika med 0 och att y är lika med 1. Och den fjärde möjligheten, det är att x och y är båda konstanter. Och då kan vi ju inte prata om att lösa ekvationen. Då har vi bara helt enkelt ett uttalande som antingen är sant eller falskt, beroende på vilka siffror x och y representerar. Så för att sammanfatta det hela något. En ekvation kan alltså innehålla både variabler och konstanter. Konstanterna representerar en given siffra. Variablerna ska du variera och mickla med för att försöka få ekvationen att bli ett sant påstående. Så att ekvationen ska alltså lösas för variabeln.
eller variablerna om det finns fler än en variabel. Och lösningen där vi skriver variabeln är lika med får lov att innehålla konstanterna på högersidan.